Jag minns den dagen när jag satt och var glad. Jag minns den dagen när jag satt och grät. Min dag blev förstörd. All mitt liv blev inte som jag vart. Jag ville att det skulle bli som jag ville. Kunna skaffa barn, men mitt liv är sucking. Jag önskar jag hade någon i mitt hjärta. Jag minns denna gång när jag var kär i en tjej i skolan. Men allt kändes inte rätt för mig. Jag blev ledsen och besviken. All kärlek den försvann. All kärlek den försvann. Mitt hjärta brast. Mitt hjärta brast. Jag mådde inget bra. Jag mådde illa mer. Jag spydde i toaletten. Jag var ledsen. Jag grät i sängen. Varje gång jag vaknade en morgon. Varje sommar som kom, det blev för sämre. Jag sitter inne om dagarna, jag har inget liv. Jag har inget liv. Mina känslor, de blir allt svagare. Jag blir allt hårdare inför mina känslor. Jag trivs inte bra i mitt liv. Jag vill få det bättre än nu. Dun-dun, inte att någon stämmer. Dun-dun.